Hej allesammans och välkommen till en enorm haul. Jag har betalat för alla de här sakerna själv. Och jag har handlat på ställen som Beauty Bay, Kix, Lyko, Skin City och Glow ID. Och jag vet att jag inte behöver något av det här, men jag vill ändå ha det. Så screw you. För det första, vi hoppar direkt in. Jag kommer länka alla produkter här nedanför om ni är sugna på att handla någonting. Men för det första så hade de 3 för 2 Beauty Bay på sina egna blushers och bronzers. Och jag köpte då 2 stycken blush och 2 stycken, nej, och 1 bronzer. Och det här är den första blushet som heter Peachy. I already love it. Jag har ju highlighten i de här och de är helt sjukt fina. Nu ska jag stoppa in i kartongerna igen. Sedan så köpte jag en powder blusher i Bitten. Och det här är som en mer kall, rosig historia. Hade inte alls passat till den här ögonlooken som jag har got going on today, but I really like it. Men det som ni sa när jag frågade på er på Instagram, jag tror att vi liveade till och med när jag beställde de här grejerna, för det är ett litet tag sedan, det tar lite tid från Beauty Bay just nu. Jag behövde inte betala någon tull eller så, men det tog lite tid att få det. Men då i alla fall så sa ni att bronserna var bäst, och det här är färgen Fan, som är ganska neutral. Jag trodde att den skulle vara lite ljusare, men I think we will make it work. Så det var alltså 2 blush och 1 bronzer. Sedan köpte jag också deras eye base. Och det är för att jag ville ha ett, jag hoppas att den här är bra. Jag köpte den i light. Jag älskar ju P. Louise eyeshadow base, vet ni. Och jag hoppas att det här kan vara ett bra alternativ när ni vill ha ett riktigt billigt och lättillgängligt alternativ. So we will look at that. Men det här var det jag ville beställa ifrån Beauty Bay. Hittar ut dem med plasten först och främst. Det här är deras 2 senaste paletter. Jag älskar ju Beauty Bays formula. Och det här är då den senaste, eller de 2 senaste. Det här är Sunset Horizon. Kolla! Oh my god, jag är så excited. Ni måste säga till om det är så att ni vill se någon video med någonting speciellt. Allting kommer ju på något sätt, men ni kanske vill ha en annan ordning eller någonting så här superstar. Nej, fuck it, jag slänger bort plasten. Jag stoppar in den i kartongen i alla fall. Så den har jag i alla fall. Och sedan så är det då deras absolut senaste släpp. Och det här är alltså New Romantic. Och jag har sett den här så mycket fina looks på nätet alltså. Plast iväg, och den här är så vacker. Kolla, vad brosiga tonerna. Besatt. Besatt. Så jag ser jättemycket fram emot att testa de här. Jag älskar Beauty Bays egna formula. Den är magisk. Så fantastiskt bra gjort utav dem. Sedan beställde jag den här när den släpptes. Och den kom hem sönder. Och sedan så har jag väntat på ny. Och jag bråkat lite. Jag beställde den här från Kix på dagen den lanserade. Så nu har jag blivit lite avtänd. Nu vill jag typ inte ens ha den längre. För att jag blev så här, jag ville få upp en video jättefort, kanske typ en så här 3 looks 1 palette, men nu vet jag inte om det är någonting som ni vill se längre. Men det här är alltså Urban Decay's senaste palett, Wild West. Super super fin verkligen. Så det här är alltså den nya som jag har fått hem, den hela och rena. Så vill ni se någonting med Urban Decay's senaste, så säg till, annars så gör jag bara en Instagram post eller 5. But I really like it. Sen då så beställde jag lite hudvård ifrån Glow ID som jag absolut inte behövde. Men jag testade de här för ett tag sedan. De här är i och för sig köpte jag på Skin City, men det här är alltså Dr. Suracle. Jag vet inte hur man säger det. Det är alltså Hydral Rejuve Hydro Gel Eye Mask. De här fick jag ifrån Skin City, har använt så mycket, absolut älskar. Och ni är så många som sa, jag började använda den här redan, 2 stycken av dem. Det här är deras Rejuve Toner, och det här är deras Pure Cleansing Balm, eller Oil. Och sedan köpte jag också deras ampull. Så jag ville testa mer, och då beställde jag faktiskt ifrån Glow ID. Så himla nice. Det här ska tydligen vara the shit. Den här älskar jag redan, jag har bara använt den i 3 eller 4 dagar. Men ni har varit besatta och bara, så den är så bra, så jag skojar inte när jag säger. När jag bara visade på så att den här har jag köpt, då var ni säkert 50 pers, kanske ännu mer, som bara, det är den bästa tonen ever. So I'm very excited about skincare. Jag vet, jag har så mycket hudvård, men det är så himla roligt. Jag kan inte beskriva med ord hur roligt jag tycker att hudvård är. Jag gör verkligen det. Och jag har ju givetvis lite annat i hudvårdsväg. Det är nämligen Filorgas Oxygen Glow Mask. Den här snackas så många om. Och jag köpte den här för att jag såg den på bland annat Sandra Lindahls, någon gammal hudvårdsvideo som jag tittade på när jag skulle somna häromdagen. Och jag är så himla taggad. Den här pratar ni så mycket om. Så den här tänker jag att jag ska testa real soon.
Och sedan köpte jag 2 stycken Paula's Choice. Det här är 2% BHA liquid och deras hydrating treatment mask. De här ska ju tydligen vara helt galet bra. Jag gillar ju deras gröna mask, nattmasken, och den här ska vara så bra. Salicylic acid är en ganska stark. Den här är ganska stark, 2%, men jag ska ha den främst här på kvällarna för att jag har så mycket orenheter på min haka. Så that's what I'm using them for. Jag vet att det är väldigt omsnackade saker, så vill ni ha en liten minirecension av dem, så får ni bara let a girl know and I will, you know, tell you. Sen beställde jag en jädrans massa ifrån Lyko. Det här var det jag skulle köpa ifrån Lyko, och det är den här nya snackisen ifrån L'Oreal som är slutsåld överallt. Det här är alltså Elvital Dream Length 8 sekunder Wonder Water. Och det här är alltså en produkt som du lägger i duschen. Alltså det är så här då, det står så här exakt. Nu ska vi se här. Nu ska vi se. Men gud. Applicera efter att du har tvättat håret. Massera i 8 sekunder i längden alltså. Och skölj ur. Så man ska bara få glans och shine och allting. Den ska inte tynga ner huden och den ska bara ge så mycket. Gud vad sliten jag började se ut i håret nu. Jag var ute med hunden innan. Det syns ju nu, ser jag ju nu. Sorry. Men den här ska tydligen vara en sån fantastisk snackis. Så den här ska jag testa. Kostar bara 99 spänn. Så jag tänkte att det kunde inte vara värt det. Och sen blev det grejer för typ 3000 kronor. Så att det är jag då. Det här var det jag fastnade på. Det här är ett nytt glittermärke som finns på Lyko. Jag har ingen aning om, jag hade tittat upp någonting mer märket förutom att jag tydligen var i någon jävla trans och beställde en jävla massa. Men det här är i alla fall Eco Glitter Collection by Glitter Eco Lovers. Ingen aning, aldrig hört talas om märket. Här är det lite papper för att skydda dem. För här i så är det alltså små glitter. Papper. Små glittergrejer då, i olika färger, typ regnbågens färger, i små såna här vials liksom. De är i glas, jättesöta, och sen är det 2 stycken större med guld och glitter. Och de här kornen är då lite större, så de är inte så små, så att de verkligen syns, och det gillar jag. Sedan är det ett chunky glitter, nu ska vi se här, är det här? Det här måste ju vara liksom det man fäster med, eller? Ja precis, det här är som en aloe vera gel liksom, som är tanken på att festa. Jag kommer använda mina vanliga glitter glue liksom. Och så är det en liten pensel. Det här kittet var inte alls dyrt, och det är också, det står så här. Nu ska vi se, jag ska läsa exakt, för jag stod här någonstans. Biodegradable, alltså att det inte är plast liksom, utan det kommer att försvinna i naturen. Plantbaserade, veganska och cruelty free. Så I'm very excited. Och du vet, när jag gör någonting så gör jag ju aldrig någonting halvhjärtat, eller hur? Det är inte min grej liksom. Jo, så vad gör jag? Jag köpte några kit till. Det här är alltså Cotton Candy Party Kit. Det är typ som blandade glitterkorn från stort till litet i cotton candy färger. Sjukt fint. Sedan är det Fairy Tale Sparkle Mix. Där är det också samma typ av flakes från små till stora. I typ lite mer allt från silver till rosa till blått liksom. Och så köpte jag deras Rainbow Glow Party Kit. Och jag behövde verkligen så här mycket glitter, eller? Men jag kunde inte bestämma mig vilken jag ville ha. Jag kanske ska visa lite närmare. Så jag bara, jag vet inte vilken jag vill ha, så jag tar allihopa. Fokusen är inte jättesnabb på den här kameran direkt, men jag hoppas att ni ser något sån här. Jag kommer länka de här under så ni kan se färgen exakt. Men jag kommer definitivt att leka med dessa helt vansinnigt mycket, för att de är så himla fina och I am obsessed. Så de flesta är ju då Fairy Tale är 4 glitter, de andra är 3 glitter och en sån här bas då, som man kan fästa det med. Jag ska givetvis testa basen. Och sen var det här det andra som jag verkligen ville beställa. Det här är från märket Pure, som ni vet att jag nyligen har testat. Nu ska vi se här. Jag har öppnat den här en gång, för jag har redan tjuvkikat på den. Jag hade inte tänkt göra en haul, och sen tänkte jag att ni kommer gilla det. Det här är alltså Pures senaste släpp, och det här är deras ansiktspalett, och jag valde då Fair Light. Jag måste säga att jag tycker att highlighten är lite för mörk. Jag kan inte använda den där som en highlight, men jag kan använda den typ som en topper på typ highlighter rouge-sektionen. Men den här ser så himla fin ut, jag ser så mycket fram emot att leka med den här. Speciellt efter hur fantastiskt mycket jag tyckte om allting som jag testade i en Pure-video nyligen. Har ni inte sett den videon, så borde ni definitivt gå och kolla det. Pure är verkligen ett märke som jag har öppnat upp ögonen för. Så det var också en sån här grej som jag verkligen ville beställa då, i det här lilla. Sen köpte jag den sista färgen i Catrice, de här små paletterna som jag har rekommenderat i tid och otid. Det här är alltså den kalla gråa varianten, och den har alltid varit ur stock, och nu fanns den i stock.
50 spänn, det här är mina absoluta favoritbudgetskuggor just nu. Det finns i varmt, lite kallare, lite mer, ja men du vet, det finns jättefyra format. Och jag har de andra tre som sagt. Så himla fin, I will be using that very shortly. Jag köpte en till färg i min favoritfoundation just nu, deras Urban Decay Naked Hydro Maniac. Jag har ju som sagt 10 och 30 innan, men jag tänkte fuck it, jag vill ha 20 också. Så jag köpte 20 också, alltså som sagt, jag gick i någon jävla trans när jag beställde det här, jag vet inte vad det är med mig. Och så nu har jag den, så att jag hoppas att färgen kommer att bli bra på mig, för att jag vill gärna ha en perfekt färg alltid. Så jag tror att den här kommer bli bra. 10 är för ljus, 30 är för mörk, jag tog 20. Fuck it, I needed it. Det kommer ju att gå åt, för jag älskar den här foundationen. Jag köpte också från Living Proof deras Full Dry Volume Blast. Den här åkte in i faktiskt i sån här sista sekunden grej på Lyko, för de hade erbjudande på den här. Och Living Proof pratar ni väldigt mycket om, men det här är alltså en styling och finishing spray som man kan ha i håret för att ge lite, åh, vad gott den luktade. Man kan liksom ge lockarna och sånt lite mer textur och lite mer, åh, det är så många som brukar prata om den här i alla fall. Extremt brandfarlig. Okej, okay, jag ska inte tända en här liksom. Nu ska vi se. Sen köpte jag ifrån Anastasia Beverly Hills. Så har ni velat länge att jag ska testa deras brow pen. Och det här är alltså deras penna som man kan göra små hårstrån med. Förstår ni? Det är den här. Så här ser den alltså ut. Det är så en tuschpenna liksom. Och jag valde den i färgen dark brown. För att när ni ser det här så är jag fortfarande svarthårig. Men jag tror att det här är bland de sista videorna. Det kommer kanske, jag vet inte i vilken ordning de här videorna kommer. Men det blir så här nu 2-3 i slutet här nu. Sen så kommer jag inte längre att vara svarthårig. Så jag tror att den där färgen kommer att passa mig bättre. Så jag ska vänta lite med att testa den tills jag har färgat håret bara. Parallelly, I'm very excited. Jag har 2, 3, 4, 5. Jag har en jävla massa. Jag ska säga, läppprodukter. Och det vet jag liksom inte ens, why did I do this? Men jag köpte bland annat Overnight Revitalizing Lip Mask ifrån Isadora. Mycket på rekommendation av min vän Leila. Hon gjorde ett betalt samarbete med dem för ett litet tag sedan. Och I am hooked, alltså jag älskar ju nattmasker också. Så den beställde jag, så taggad, jag återkommer. Och sen har Isadora också släppt deras Smooth Color Hydrating Lip Balm. Och jag köpte båda färgerna för att det här är ju min grej nu. Idag har jag på mig de här ifrån MAC. De är också nya förresten. De hade jag kunnat slänga i. Där är Glow Play läppbalsam ifrån MAC. Och de är liksom lätt färgade liksom. Ni ser ju att de har lite mer. Och de här ska tydligen vara likadana. Så det här är alltså två färger då. Och det är Clear Beige och Soft Caramel. Så en lite mer brun och en lite mer rosa. Som bara ska ge en liten tint på läpparna. Very excited. Jag köpte lite grejer ifrån, det var tre saker ifrån det. Undrar vad den sista, där var den. Vi börjar med de grejerna som är från Essence. De hade släppt en hel så här lip booster, alltså att man ska ta hand om läpparna ifrån Essence. Och det här är deras lip serum, lip peeling och lip butter. Så jag tänkte att jag skulle testa de här snart i en liten, jag ska göra en liten swatch-video, det kommer, skitsamma. Och då tänkte jag att vi kunde prata om lite läppvård. Så de här tänkte jag att jag skulle testa som goa liksom budgetalternativ. Jag hoppas att de är bra. Jag är ju väldigt mån om mina läppar eftersom jag har så mycket problem med mina eksem. Ifrån MAC så köpte jag deras Pro Longwear Paint Pot. Och det här är Born to Beam. Och den här rekommenderade min vän Albin mig att köpa. Det här är alltså en paintpot typ lik de som många använder som ögonskuggsbas. Och det här är alltså den guldiga och den ser helt jävla magnifik ut. Så den här ska vi definitivt, jag dreglar lite, definitivt testa snart. Vi har också lite Essence, har släppt lite Skin Loving Sensitive heter serien. Och jag köpte primer som är moisturizing och nourishing. De här har ingen doft, ingen alkohol, inga silikoner, inga parabener och ingen mineralolja. Så det här ska tydligen verkligen vara väldigt bra för känslig hud. Så det ska vara spännande att se. Den har probiotika och aloe vera i sig. Så moisturizing primer. Jag köpte också deras concealer i samma. Med aloe vera och någon comedogenic, jag kan inte uttala det. Köpte den i 10 light. Och sen köpte jag deras mineralpuder, blurring och mattifying i samma. Sen såg jag att de hade släppt sin foundation i Stay All Day i en glasflaska. Och jag har den gamla i plastflaska och jag tänkte att jag skulle jämföra dem och se om det var någon skillnad. Because I got very intrigued. Gud vad mycket grejer hörni. Lova att berätta om det är någonting som ni vill se. Sedan köpte jag en Cheek Lover Oil Infused Blush ifrån Catrice.
Jättefin färg, den här var i färgen Blooming Hibiscus. Den ser väldigt lik Orgasm från NARS. Ifrån Catrice köpte jag också deras Soap Styler. Det här är alltså deras Brow Soap. Och jag är all about det livet. Jag har ju verkligen, jag har testat mycket brynprodukter ett tag. Brow Free släppte, NYX släppte sitt Glue etc. Men jag har verkligen hoppat tillbaka till Brow Soapen ifrån Makeup Mecca. Det är den jag har på brynen idag. I love it! Och jag ville testa Catrice variant. Sedan så har de släppt lite paletter och jag köpte givetvis 2 stycken. Så här ser den ut. Det är Catrice Cosmetics Be A Pro. Det här är Lost in Fairy Tales som är lite, lite sexy. Very sexy. Och så deras Lavender Breeze som är lite mer, inte så sexy, more like a, I'm so cute. Fattar ni? Lila, peach, I like it a lot. Så det ska bli kul. De här kostar typ 130 spänn. Så himla värt. Sen har jag en Catrice Prime and Fix Spray och det här är också utan alkohol, silikoner, mikroplastic particles, mineral oil och parabener. Spray, ni frågar alltid om budget setting sprays så jag testar givetvis gärna åt er. Jag vet inte varför jag köpte den här, alltså det här måste vara fel men jag har i alla fall köpt den. För att ja, det var inte den här jag skulle klicka hem. Jag skulle klicka hem NYX Hydrating Primer. Och jag har inte tittat nu på följesedeln om jag har fått fel eller om jag har klickat i fel. Men det här är Fit Me's Matte & Poreless och det är liksom inte min grej. Den får väl, jag skickar inte tillbaka för en primer, den här var inte alls dyr. Men, jag vet inte riktigt varför jag köpte den här. Men jag tänker att den kanske kan vara värt att ha kvar till i sommar. Men jag skulle som sagt köpa den återfuktande från NYX. Så antingen har något blivit fel eller så var jag alldeles för hetsig. Och sist men absolut inte minst har jag köpt Catrice Powerful Lip Care. Och det här är alltså ett sånt här färgat läppbalsam-ish. Som jag har på mig idag. Och det var allting och jag vet att det var alldeles för mycket och att jag knappt behövde något av det här. But I'm so excited, att jag älskar att handla saker. Och det är mina pengar som jag jobbar hårt med och det här är mitt jobb. Jag behöver inte försvara mig mer, okej? Okay? Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Lämna en kommentar nu vilka grejer som ni blev taggade på. Så ses vi igen snart. Bye!